igen, välkomna till tillbaka till vloggen egentligen. Jag var ju inte med så mycket i den första, för jag bara satt med support och grejer och höll på att fixa och trixa och inte sovit på flera dagar. Så att nu har jag äntligen fått sova, så nu är man back in business. Som ni ser bakom mig så vi har packat nu i 3 skift från och med när Black Friday drog igång. Vi har i alla fall packat hur mycket paket som helst, det är massa kvar. Vi hade 90% i ökning första timmen, så det var ett jäkla drag. Och vi hade drygt 50% mer ordrar än vad vi hade förra året. Så det var enormt mycket ordrar att packa, det är också väldigt, väldigt stora ordrar. De tar en bra stund här nu i början. Så att vi bara fortsätter, det är måndag nu på eftermiddagen, vi fortsätter köta på, vi kommer behöva vara här många dagar till. Men nu är man i alla fall lite piggare och gladare, och, eller glad har man alltid varit, men nu är man i alla fall lite piggare. Så att vi köttar på vidare. Skämströjan är det för kallt, annars kallt. Hade jag gjort det. Så jag kommer vi har bära en liten stolthet. Jag ska bära den med stolthet. Ni ser ju, man får knappt plats med en batch på våra vagnar. Så att det här, vi är snart klara, vi är bort den där längen och vi behöver ju liksom ställa saker på varandra. Så att det är väldigt stora ordrar i år. Alltså. Det är bara brösta den. Vad ska man göra? Nej, det här går inte på 7 dagar. Alltså. Det är bara inse. Vi beställer för mycket grejer helt enkelt. Det är inte mitt fel. Härligt! Nu är det dags! Super, tack hörru! Tack väl! Och lycka till och ha det så bra! Ja, tack. Har du filmat Bjellers tröja? Ja. Bra. Den är på. Det var bara en tidsfråga. Ja. Jävlar vad mäktigt! Hörru, har du testat? Alltså det här är den enda duden som jag har mött som har lika så händer som jag. Och alltså att skaka hand med mig själv. Ah, det känns så jävla fint. Det här är alltså ett perfekt handskak. Har du känt perfekt eller? Nej, faktiskt inte. Fint. Det är robust och ja, jävla trevligt. Bilder. Många som tittar undrar nu när de tittar på vloggen att vad är det för tröja du har på dig egentligen? Skulle du kunna förklara lite backstoryn? Kevin, du kanske kan klippa in originalklippet från det här. Scientists in Trinidad and Tobago believe they can build a rocket to go to the sun. Scientists in the United States said it is impossible that a rocket cannot go to the sun. It will be melted. The scientists of Trinidad and Tobago said they are not going in the day. They are going in the night. Men förklara ja, lite. Men, i ett svagt moment när jag var lite kaxig här för 3-4 månader sedan så sa jag att så som ni har gjort förut, inget bra. Nu nej, gör vi det, hur vi packar tycker, liksom. Nu gör vi det lite smartare och då lovar jag att vi ska packa alla order på 7 dygn. Och då tog det inte lång tid innan jag blev utnämnd till scientist in Trinidad and Tobago. Det är roligt. Det är ett kul klipp. Och då hade ju du och David ett litet vad, det ingick ju den här. Ja men så är det. Han skulle tvätta min bil om jag lyckades 2 gånger i veckan ända fram till jul. Ja, 2 gånger i veckan, nej det var väl nej, hela året var det, ja, resten av året. Resten av året. Så det är inte så många. Nej, men en månad ungefär 2 gånger i veckan. Ja. Och Dava hade fått lite småpock från Sorren, så där lite bra godis så. Och sådär. Mm. Och den här tröjan då, vad är Christian, det var Christian som valde att printa ut den här. Ja. Och det var lite som att, var det liksom... En morot till Bjellner. En morot att lyckas. Mm. Men nu är vi här och det är... Eller en morot för oss andra att han ska misslyckas. Ja. Och nu är vi här, det är måndag den 27 november. Mm. Vi har många ordrar kvar. Några stycken. Kommer vi hinna klart på 7 dygn? Alltså det börjar ju se mörkt ut här, alltså. Så det kan man väl säga. Mm. Det är om det är någon som tittar som vill tänka sig att jobba natt. Ja. Ända fram till jul typ. Ja. Så kanske vi hinner. Men då med andra ord, då har du ändå blivit en scientist in Trinidad och Tobago. Ja men lite så. Ja. Lite så. Så där, nu vet ni. Står jag och packar massa supportärenden. Eller massa var väl att ta i. Men det blir alltid lite strul när det är så här mycket ordrar.
Och jag tror väl Kevin att vi är väl, jag har inte varit bort och kolla, men är det 00:30 eller 00:30? Jag tror det stämmer. Och lite som vi sa, för det var någon som hade sagt det från förra vloggen att vi glömde lite och berätta om lite siffror och allt sånt där. Och som jag sa tidigare så var det ju väldigt tryck. Och vi räknade ut att vi hade varit över 500 mantimmar bara på packet fredag, lördag och söndag. Nu är det ju måndag kväll, så nu är det ännu mer. Och sen utöver det har vi alla bemannat butiken, fixat lager, skött allt runt omkring, support, allting runt omkring. Så vi krigar på utav helsike, men då kanske ni förstår hur satans många paket har kommit in första då typ en eller två timmarna. Så vi har hållit på nu i fredag, lördag, söndag, måndag, nästan dygnet runt. Det är typ av dygnet runt då, är det ju. Och vi är på 00:30 eller 00:31. Så håll ut, vi kommer och vi gör allt vi kan för att det här bara ska gå så snabbt och smidigt som möjligt. Men annars är jag glad, jag börjar bli lite hungrig. Jag har inte varit uppe på stund, så jag vet inte vad som har hänt. Jag håller bara på att packa här. Jajamän. Hej, vloggen. Ja, det gör han. Idag har vi packat på bra, tycker jag. Så alla människor som har packat då är jätteduktiga. Jag och Simon har haft musik på och packat glatt. Och nu är kvällspasset igång här. Och beställa mat. Nu är provfilmen här. Det här. Klippa ligga här och så efter en trött mat. Det är inte ens en krona kredit. Ingen ränta, ingenting. Kolla på TikTok. Det första man startar. Jag kollar på TikTok när någon lagar macka. Men det finns en prosciutto och pizza här. Jag tror att Kevin vet att jag ska gå. Så säg hej då. Filmar den eller? Ja, Kevin har rast. Okej. Nu filmar vi här. Nu tar vi över. Exakt. Jag och Rabba. Vi ska kolla på vad grabbarna gör. Exakt. Jag och Rabba, vi har packat hela dagen idag. Oj, här är kunder. Hej, har ni fått hjälp? Nej. Nej. Jag ska hämta mitt paket. Ja, men vill du vara med? Nej, du får ta bort det om du inte vill vara med. Vi får filma. Ja, har du frånnummer? Kärlegry. Perfekt. Kolla. Det var jag här. Ja. Ja, men tack. Ha jättebra då. Ja. Hej då. Vi är polarns polare. Okay. Så nu ska vi kolla vad andra polarna här nere gör. Okej, Noah packar. Yes. Marvin packar. Jag packar. Fille, Melberg packar. Ja, Melberg, just. Jajamän. Då tar vi Erik som packar också. Det är Erik. Nej, inte där din barns kompis. Verkligen, det är Linus. Förlåt, det är fan. Ja, förlåt Linus. Jonte rattar trucken. Ja, och Lucky skötte laget med Jonte. Det rullar på. Ja, ska vi... Vad sa du? Ska vi visa vår station? Ja. Vår nya, din och min nya. Exakt, här ska vi stå hela dagen imorgon som idag. Ja, Linus har ju fått lyxplatsen. Nu är det... Exakt, nu står Felix här istället och tar över. Och Marcus. Och sen har vi här då, Bua. Burar från Mehmet. Ja just det, nu har Mehmet varit här så nu har vi massa burar. Exakt, våran polare på posten. Så våran plugg gick tillbaks. Yes, med burar. Ja. Håkon, har vi visat Håkon? De har inte sett Håkon. Vi ska ha lite coolt montage här. Håkon. Håkon Bjarne. B45 Håkon. Kevin, du får klippa nu en sån här edit med cool musik när vi har filmat Håkon här. Montage. Vad gör du, Biel, då? Jag försöker beställa mat idag så vi överlever 12 timmar till. Det är bra. Det är bra. Vad blir det? Det blir pizza. Pizza? Pasta. Vad ska du ha för pizza? Jag ska ha pasta. Pasta. Vad tog du vägen? Vänta. Salsiccia picante. Kvällspasset har rullat igång. Fullsatta packstationer. Det är mycket kvar att göra kan man säga. Filma inte mig från sidan, jag ser ut som en jävla ostkrok. Jag måste fan sitta så här istället. Hur går det? Ja, det går bra. Det går bra. Det går bra. Den här vloggen är inte så händelserik. Det händer ju bara samma sak. Du går ner till lagret, alla säger det är mycket, det är jättestora ordrar vi packar på. Då kommer du upp hit, jag säger det går bra, det går bra, det går bra. Du går ner, det går upp, det går ner, det går upp. Det händer ju bara samma sak hela tiden, men det går bra, det går bra. Och det kommer fortsätta så här i några veckor. Ja, det kommer det göra.
Ja, orderna var ju större än förväntat, så att det kommer ta kanske, jag vet inte hur lång tid vi har beräknat att det kommer ta. Men vi packar på som fan för att ni alla ska få era paket så fort som möjligt. Men jag vet inte, ska vi försöka hitta på något kul till vloggen istället, så att det liksom är något annat än att packa och svara support. Det är inte så mycket annat som händer här. Nej, det händer inte så jävla mycket annat just nu. Det är mest bara packa. Å andra sidan kan det se ut att det är snö, så att ni kan ju få en på att det kommer gå brett på vägen hem! Jag och Dava har ju köpt en Audi A4 med 45 000 mil, Quattro. Vi tänkte att vi ska göra lite rallybil. 1,8 till. Quattro. Haldex. Nej, Torsen. Torsen differ. Sorry. Du vet, förresten, kan vi strunta i det här? Det här blir så jättekonstigt. Hej då! Tomorrow. Tjena, välkommen till ny dag. Idag är det tisdag och vi packar fullt. Simon håller på med en jävla monsterorder på en order på 85 artiklar, tror jag var. 82 artiklar. Det är, någon har tryckt på jävligt mycket, alltså, så det är kul. Men, har vi någon hälsning på Tobbe, så det ska vi lösa sen. Ja, det ska vi lösa sen. Så de här två vagnarna är alltså 10 ordrar. Och det här är bara 5 liter stunkar som ligger i de här. Så här, han kan tvätta bilen. En bra stund framöver, han som har beställt här, kan jag säga. Håller många på här inne. Jag fyller på lite, kastar undan tomma kartonger och fixar så att inte grejer i vägen när de ska packa. Här har du fälgborsten som är slut till exempel. Trycker vi in en ny. Så, hopp ut. Här nere nu, Janne. Nu har jag hamnat här nere. Jag är lite så här versatile. Jag hoppar runt lite, ja. Vad gör du nu då? Nu håller jag på att packa lite ordrar och ja, det är det jag håller på med. Ska jag faktiskt skicka en sån här APC Bergamott, en av våra nyheter som släpptes på Black Friday. Luktar här. Luktar gott. Ja, luktar Bergamott. Men vad ska man säga? Vi packar. Som vanligt, vi packar. Men jag och Dava ska faktiskt åka och kolla på en plogbil snart som vi ska ploga uppfarten med här. Ni ska få se den snart när vi kommer tillbaka med någon vi köper den, men den är jävligt king. The next day. Vad händer här då? Ja, men fan, vi plogar ju så att posten och DHL kan komma och hämta här. Det är våra nya, det är en Suzuki Vitara med plogaggregat, riktig pärla. Gått, jag vet inte, den har säkert slagit om några gånger den här räknaren, men det är riktig beauty från 80-talet någon gång. Det fungerar skitbra, tycker jag. Försöker fylla på lite energi, kaffe här. Till käkat, så nu är vi mätta och glada, eller hur? Ja, mätta idag då. Och brödnas. Brödnas? Ja. Jag åt fläskare, helt stekt. Så nu ska vi riva igång igen. Kört. Hur går det för dig? Jo, det går bra. Jag håller på att göra lite supportärenden här. Och där! Då var det klart. Precis ätit lunch. Carl Stroganoff med ris såklart. Dava, hur mår du? Vad har vi ändrat för då? Dava mår bra. Vi hade ju svarat igår. Så det ligger på företagsorden och vet jag. Jag vill manuellt på en order som har skapat. Vinna Kevin. Vad händer? Jo, jag håller på att byta vapen. Laddar om. Tilda håller på och packar någon stor björne här med dubbla paket, eller? Nej, inte så stor, men hinken måste ju på plats, så... Ja, exakt. Då blir det stort. Ja, och hon vill inte vara med på kameran, men... ja, hon står i alla fall i hak och hörna. Så det är ju liksom... Det är en bra grej, liksom. Så där tryckte du en jävla massa order från hak och hörna. Får du inte ut platssedan? Va? Där, ja. Ja. Magiska händer. Yes. Ska vi ta en titt på dagliga HK-turen? Okej, vi har HK-on. B45 gått 30 timmar. Är på fina köpcentret i centrum då. Så det är i lugna 30 timmar här, va? Så här står den. Uppstaplad. Redo för att göra golvet riktigt fint sen i veckan.
Har du något på en svängse? Ja, vi vill jag göra det. Men den får inte gå för många timmar. Då går den ner i värde. B45 är ju värda en del alltså. Så den där är toppskick alltså. Det finns inga, det finns inte många B45 kvar som är i så här fint skick längre. Så det är så. Nu kom Postnord med lite burar. Och de ska hämta lite burar också. Jag praoar ju på Postnord nu, så nu får jag göra jobben här. Håller på att skanna alla fraktsedlar. Men det var jävla krånglig att skanna den här va? Men Filip! Kör någon sån här hiphop, vet du det? Jag är en kyckling, hej! Ja? Hey yo yo! Now you see the snow, wow! Jag kan. Måste kunna jobba där alltså. Nu har vi levererat ut det mesta och det kommer två lastbilar till som ska hämta alla burar och resterande av alla pallar. Later. Jag har inte varit med så mycket, men vi lastar väl för fjärde gången idag eller vad fan det kan vara. Du ska komma en bil till också. Och så har vi haft en DHL-bil här, men det är bara på. The following day. Vad är det här då, Janne? Är inte de här slut? Jo. Ja och nej. Jag håller precis på att redigera en TikTok på de här två. Vi köpte ju tillbaks två flaskorna. Så att det var en privatperson som fick tag på två. La upp dem på Marketplace. Så att vi budade hem de här. Och nu ska vi faktiskt göra en giveaway på dem. Så går ni in på TikTok så borde det ligga en TikTok uppe just nu. Där du kan delta och vara med för att vinna. Eller ha chansen att vinna en sån här flaska. Och delta i vår tävling som vi kommer köra efter Black Friday. Med de här flaskorna. Vi betalade nästan 1 000 kronor för de här två. Helt sjukt. Sortering. Vi håller på och sorterar och hämtar på platsorder så att när kunderna kommer så blir det lite enklare och tydligare för oss vart vi ska börja leta och vart vi ska hämta. Det här var också en av två. Bjälder, vi har serverfel så packet står still okay. På en station. På en? Ja, och det är 10 timmar kvar så det har gått 7 dygn. Ja, men vi är strax färdiga. Vi är strax färdiga. Serverfel. Vi är strax färdiga. Det är bara några paket kvar. Hur går det då, Rasmus? Jo, det går bra. Jag tycker att vi har jobbat på bra. Alltså. Så att, ja, det är lite kvar, men det rullar på. Vet du hur långt vi har kommit då? Ja, vi är väl ungefär på klockan 4 ungefär på fredagnatten där. Så att, några timmar in är vi. Så de värsta timmarna är klara? Jajamän, så att det är lite mindre år nu. Så att, tycker jag att vi har gjort bra alltså. Varje timme går lite fortare. Ja, första timmen var ju riktigt, riktigt tufft där. Men nu jäklar, nu kör vi. Nu där kanske passet igång. Vi har 8 packstationer redo att packa. Eller det är 8 packar redan. Så har vi 3 gubbar över som rådar lager. Packar, kartonger och burar och slänger och fixar. Så allt är bara cleans rent och går väldigt smooth där. Så nu är packet igång här till 01, så det är bra. The next morning. Yes, då är det fredag och vi har hållit på nu i drygt en vecka eftersom vi började för en vecka sedan 00:00. Vi är fortfarande inne och krigar på fredagen, så att vi är ju på förmiddagen, va, tror jag ungefär, alltså den 24:e på Black Friday. Som jag nämnt tidigare så vi blev ju tagna på sängen så att säga. Vi hade nästan 100% mer ordrar första timmen och bara under första timmen så omsatte vi mer än vad vi gjorde de första åren som Tershine, vilket är helt jävla otroligt. Så vi har haft enorma mängder ordrar, men vi köttar på, vi kör ju skift här hela tiden. Jag, Janne och David sköter supporten och allting runt omkring det. Och sen självklart hjälper vi till att packa och allt sånt där också. Men ja, det är bara, vi kommer kötta hela helgen. Sen blir det nog nästa vecka också innan vi är 100% färdiga liksom. Men vi småoptimerar grejer hela tiden, vi kör på som aldrig förr. Vi har aldrig tryckt ut så här mycket ur caven varje dag. Så att det är ju bara, alla jobbar på utav helsike helt enkelt. Men nu har det gått en vecka i alla fall. Så får vi se hur lång tid vi behöver till dem.
mer packmaterial. Det får inte låta som en maracka. Det ska ju inte kunna gå och stänga kartongen. Grejer får liksom inte gå sönder. Så. Hatar med en liv. Vad händer här då? Klippas verkstad, hemliga verkstad här. Secret workshop. Det är nästan som vi brygger grejerna själv här också. Vi är egna etiketter och det är grejer. Ser vi så limmas det här på golvet. Vad var lyx! Så alla maskiner ska ut helt plötsligt. Då ska vi se om de svarta f***ar längre. Ja, då jävlar! Så fort han kommer så ser jag till att det inte kan användas. Ja, exakt. Samma hela bild. Tack för det! Tack för det! Då raderar du allt nu. Ja. Så det blir ingen vlogg. Ja, men det är lika bra. Ja. Har du ändå bara Janne här? Vad är det som är bra med? Det är en liten ledsen Evo här. Verkligen, den här var sur. Kossi gick igång på första jucket, men inte den här alltså. Inte fotar sin bil eller tittar på sin bil när man går ifrån den från parkeringen, då har man fel bil. Den här hoppar igång? Ja, den hoppar igång på första jucket. Jag vet inte om jag hade sönder något, alltså när man stod och juckade så jävla länge när det var 15 minus. Den vill inte gå igång alls. Nej. Temperaturskillnaden mellan printerian och här ute är ungefär 300 000 grader. Ja, det var t-shirtväder där inne men inte här. Ja, fy fan skönt. Det är så jävla varmt. Har du mer eller? Så jävla snygg bara, så jag liksom... Nej, jag vill ha skägg tillbaka! Hatar det här. Tänk dig ett ståtligt, praktfullt helskägg på mig nu. Klipp, skägg! Borta! Ja, där ser ni. Till Jockes försvar så mappades den när det var 35 grader och hade inte i tanke på att det skulle vara massa minus. Så jag vet inte vad den har stått länge. Lite kul på. Ja, det var inte lite hatan. Det här blir ju typ... Det är frågan om vi ska köra med plogjarnet först då. Oavsett måste vi komma in i den större luckan. Jag vet. Så vi måste boxera bort alla banor först. Så. Ja! Jag har koll på kassin. Vadå? Vänta! Okej, nu då. Det är fan mocka! Det är ju mocka! Alltid slå av sig dojerna innan man hoppar in. Ja. Dagspasset är slut. Är det dags för match eller? Jag vill inte ha på film när jag torskar. Det är ju fan pinigt. Ja, men nu ska jag få stryka Timmy sen här. Kom igen. Okej. Ah, bra. Yeah. Vi är yngre, 3-4.
form idag. Nej, men hända. Trist. Vad hände där? Fick du med den? Fick du med den? Ja. Den var fin. Ja, missade hela bollen. Få är ju inte misslyckat som serve, Christian. Nöjda liksom. Bra jobbat. Tack. Känns bra. Hur många matcher har du vunnit över Christian? Det här var tredje tror jag. Tre av tre. King, bra jobbat. Tack. Återigen stort tack för alla ordrar. Gillar ni den här typen av vloggar så får ni gärna lämna en kommentar. Klockan är nu 5:45 på fredag. Det ser vi fortsätter kriga på här. Men vi avslutar vloggen så glöm inte att gilla, dela, kommentera, prenumerera, allt man ska göra, så ses vi nästa. Hej då!